on themselves a corner with just 2.5 minutes to go until the break. Svensson stuck to his task well. The veteran, 30 years old now, and a 72nd cap for him. Marwood and Mido combining to good effect, and they've worked a flag kick here. Still though, the Egyptian fans I think are more interested in the Mexican wave. This could get them on their feet though, permanently, if Egypt can score just before the break. Four red shirts inside that penalty area, it's taken short. Better angle perhaps to try and swing this one in by Hassan. Opportunity for a goal, and it's Egypt that have scored. Amir Zaki with a header at the back post, and this has got the partisan Egyptian fans out of their seats and on their feet. Just for a second it looked like the short corner wasn't going to work, but as it was swung over, Zaki was all alone, and Isaacson, who's looked rather frail in the Swedish goal, was nowhere to be seen, and that was an easy header. Dispatched with confidence by the Zamalek striker. Wonderful cross from Ahmed Hassan. Zaki round the back, out jumping his marker. I think was meant to be Marcus Ulbach, the striker not performing his defensive duties. And it's Zaki that has put Egypt ahead here. Egypt 1, Sweden 0. A meaningless game it is, just a friendly. Going to gift the game to Egypt. Chances though throughout the game have been few and far between. Maybe the fact that the better chances have come Egypt's way is enough to suggest that they are deservedly ahead. And if it does stay as it is, they are deserved winners. We shall see, there may be more from the African champions. Gamal, seen too much of him, bar a brief flurry when he first come on. It's a decent drag back, can he get the shot away? Fatty thinks about it on his left side, still can't get the shot away. He does now! And he finds the top corner, and that's a wonderful strike from Ahmed Fatty to seal the victory, surely, for the African champions. Well, he waited and waited and waited, the Sheffield United player. He seemed to want the ball on his right side. But then when the gap opened up, he found the top corner to give Rami Shaban no chance whatsoever. The Swedish defenders dallied all around him, and Ahmed Fatty, who recently celebrated a move to the English Premiership and Sheffield United, although he's not played for the Ulster club just yet, has just reminded those supporters who haven't seen him just what sort of quality he has. How about this? Great composure, patience, and he's picked out the top corner to give Egypt a 2-0 advantage with just 3 minutes remaining. Challenges just didn't materialise. There are enough Swedish personnel in there. No challenge on the ball. Lars Lagerback will have something. Det är 10-12 grader varmt. Det är 20-25 000 åskådare på en väldig arena här i Kairo. Där har ni inramningen till Sveriges genrep inför EM-kvalet senare i år, i mars. Ingen Zlatan, ingen Ljungberg, inte heller någon Larsson, det vet ni. Men ett Sverige som ställer upp på följande vis. Med ett Andreas Isaksson, Manchester City i mål. I backlinjen 2 Mikael Nilsson, Panathinaikos. 3 Olof Mellberg, Aston Villa. 4 Petter Hansson, Heerenveen. 5 Erik Edman, Rennes. Och mittfältet från höger, 7 Anders Svensson, Elfsborg. Defensiv, 6 Tobias Linderoth, Köpenhamn. Framför honom 8 Kim Källström, Lyon. 9 Christian Wilhelmsson, Roma. Anfallsduon 10 Rade Pritsa, Aalborg. Och 11 Marcus Albeck, Köpenhamn. Egypten med följande 11. 1 Essam Al-Hadari i mål. 4 backar, 7 Ahmed Fati, 20 Wael Gouma, 15 Hani Sayed, 24 Sayed Mouawad. 3 på mitten, 17 Hassan, Ahmed Hassan, 11 Mohamed Chauki, 8 Hosni Abed Rabou. 3 framåt, 10 Emad Moteb, 9 Mido och 19 Amer Zaki. Landskampen
mellan Sverige i gult och blått och Egypten i rött, vitt och svart är igång. Sen några få sekunder tillbaka. Mycket välkomna hit till Cairo Stadium för en match som döms av Mohamed Abdallah, Libyen. Han har två landsmän på linjerna också, Sayed och Farkas. Domarteamet därifrån alltså. På allvar är det för Sverige i slutet på mars. Då är det Nordirland borta. Det här är det första riktiga testet på bra länge för A-landslaget med Andreas Isaksson bland en av flera intressanta starter. Pontus Kåmark, vad vill du helst ha svar? Vilka svar vill du ha ikväll? Ja, dels så vill jag se hur försvarsspelet fungerar här mot ett riktigt bra motstånd där och när vi saknar lite av våra kvalitativa spelare. Men kanske framförallt anfallsspelet. Försvara kan vi och vi är bra att organisera oss, och det ser jag inte. Vi har många reserver också på försvarspositionerna. Däremot hur vi ska göra mål. En viktig roll här idag som jag vill få svar på, det är Christian Chippen Wilhelmsson som spelar på den positionen där Fredrik Ljungberg brukar spela. Men Ljungberg är mycket skadad och det känns som att vi inte har så många anfallsalternativ. Elmander kanske kommer tillbaks, Albeck, men har vi ingen Ljungberg så måste vi ha någon som hjälper till från mittfältet att skapa chanser och oreda. Och i det här läget så är det ju Chippen då som står för den kreativiteten och löpviljan. Så att, jag tycker att det är en viktig position och det är även viktigt för honom att visa upp sig här nu när de kanske då förhoppningsvis fått en ny tändning i Roma. Vi ska veta att det är alltså det afrikanska mästarlaget sedan ett år tillbaka. Egypten vann just på den här arenan mot Elfenbenskusten i afrikanska mästerskapen. Och i stort sett är det den elvan som kommer till spel med storstjärna Mido i spetsen på topp. Han var förresten avstängd. Det är Egyptens egen lilla Zlatan där i den där finalen för ett år sedan. Men nu gör han en start här som också den är intressant. Ett Egypten som är spetsat med tre stycken utlandsproffs på planen i startelvan. Annars är det mästarlaget Al-Ali som är stommen i elvan från start här. Där Egypten tar tag i pinnen lite grann och skapar ett par kvartsmöjligheter mot det svenska målet. Där alltså Andreas Isaksson står igen. Han har ju haft ett riktigt otursår. Förhoppningsvis har han det bakom sig nu då. Och han står nu från start bara med två inhopp. Ett i december, ett i lördags. Det är allt sen VM-spelet. Nämnade jag med Egypten för de som följde Egypten under afrikanska mästerskapen att det är ett väldigt offensivt lag, löpvilligt lag. Det här är alltså ingen dålig nation. De är rankade 19 och Sverige 14. Så att det är ett av Afrikas bättre lag. Slog Senegal i semifinalen och alltså Elfenbenskusten i finalen i de afrikanska mästerskapen. Backarna kommer ni se följa med där. Det gjorde Moawad 24 att servera Mido som är ner och hämtar. Skjuter mot det svenska målet. Isaksson fångar bollen med bekymmer. Han visste nog inte riktigt om han skulle släppa den, tippa den eller greppa den. Det blev något mellanting, men till slut så lyckades han i alla fall få kontroll över situationen. Mido sköt. Isaksson räddade med bekymmer. Linderoth, Källström, de centrala på det svenska mittfältet. Vi har fyra svenskar i startelvan som inte är igång med någon slags säsong. Jag har annat än försäsong då naturligtvis. Det är köpenhamnarna Linderoth och Albeck. Och så är det då Anders Svensson, Elfsborg och Radebritza Ålborg. I övrigt så är det rätt fina klubbadresser nu för tiden. Med Roma och allt. Här, Albeck serverar. Britza är framme och hugger. Han som visade världsklass under Sydamerika-turnén utan boll. Och det räckte för Lagerbäck att ta ut honom här. Han rev och slet och gjorde ett mål då, men misslyckades med mycket. Nu skapar han Sveriges första hörna i femte minuten. Ganska tyst runt omkring oss på läktaren när den slås och den plockas ner lätt av Al-Hadari.
mästarmålvakten. Sverige var med på kontringen. Mikael Nilsson bröt. Anders Svensson i roll ute till kant, ute på kanten till höger istället för centralt i mitten. Där Källström försöker få stoppa Hassan, lagkaptenen i Egypten. 17 Hassan. Anderlecht proffs. Ja, det är playmaken på mittfältet nummer 17. En duktig teknisk spelare som vill ha mycket boll. 24, Mouawad, vänsterbacken, har redan varit fram ett par gånger ganska offensivt. Och är det också i det här anfallet där Egypten trillar ganska fint. Abed Rabou, Mouawad. 8, Abed Rabou igen. Från klubben Ismaili som har 3 representanter i den här startelvan för Egypten. Ido, väldigt rörlig. Tottenham-proffset. Varit med i spel väldigt mycket inledning. Det är verkligen storstjärnan här på hemmaplan som vi visar upp sig. Lido lite svårfångad inledningsvis. Det är frågan om mittfältet eller det svenska försvaret ska ta honom. Det bryllar inledningsvis. Abed Rabou hade möjlighet att byta kant. Valde kort spel istället. Sverige bryter. Wilhelmsson. Chauki, det är deras inrop. 11. Chauki, defensiv mittfältare, det är han som städar. Bra spring på Wilhelmsson igen. Stannar upp och blir fälld. Svensk frispark. Ja, det stämmer där. Deras Lindroth, som du sa, Chauki, det är ju den defensiva mittfältaren. Och det är faktiskt så att det är han som hjälper mittbackarna. Och det gör att ytterbackarna är oerhört offensiva när de har möjligheten. De är naturligtvis med i försvarsspelet när Sverige har bollen. Men annars är de väldigt offensiva och löptidiga på kanterna. Elvan Chauki som var lite elak mot Wilhelmsson alltså. Jag kan säga att Egypten spelar 4-3-3. Om man nu räknar in Mido i anfallet, som du sa där, han har lite fri roll. Som det passar honom. Ja, det passar väl honom kanske. Mido med hur många historier som helst. Han som var kamrat med bråkkompis, eller vad man ska säga. Som en brorsa ungefär. Ett sånt förhållande hade han och Zlatan i Ajax för några år sedan. När de båda var ännu yngre. Och ännu mer bombstyriga kanske. I alla fall var Mido det då. Och han har varit i bråk med både den förra förbundskaptenen Marco Tardelli och den nuvarande Hassan Shehata. Och varit avstängd ett halvår från spel från förbundets sida. Tackat nej. Och ändå spelat med klubblaget. Låtsas vara skadad. Det hade varit hur mycket som helst kring Ido. Men han har bett om ursäkt. Tagit till nåder och accepterat. Ja, och någon sån där ställt in sig i ledet. För Egypten. De har sin stora stjärna med. Saknas också som var uttagna till den här landskampen var alltså Johan Elmander och Niklas Alexandersson. Elmander hem på grund av skada eller tvingat till återbud. Och Alexandersson hem på grund av magsjuka. Någonting som han drog på sig i Sydamerika faktiskt som hindrade honom från spel i 2 av de 3 landskamperna där. Som tydligen sitter i. Vi hade ju en fotograf som låg på sjukhus en hel helg och drog i sig 10-15 flaskor dropp efter den där resan. Så den Sydamerika-trippen, den tog. Pritsa var med, han stångar vidare här. Han ser frisk ut i alla fall och har inlett flera bra löpningar och skärvningar för Sverige i den här matchen. 10:e minuten. Mellberg med en ny surflok. Viktigt också att Mellberg vågar gå fram i det läget när Mido är i den rollen som Mido har när han är lite tillbakadragen forward. Bra fart på bollen för Egypten. Mido går bort sig mot Mikael Nilsson som är den svenska högerbacken. Han har känt farlig roll att släppa ifall en spelare där i offensiv position får vända om mot backlinjen. Och ingen press på honom så är det alltid lurigt. Man måste falla och tappa hela försvarsspelet. Bra kommunikation mellan Petter Hansson och Mellberg alltså. Offside vinkat och blåst. Möjligen var det en frisparkssituation som Zaki orsakade där.
mest svensk liga. Hansak. En av två renodlade anfallare mot 10 och 19 Zaki. Där Mia Mido är med ibland när han känner för det och går ner på mittfältet. När han vill. Svensson stoppar Moawad. Amir Rabu. Mido. Två svenskar kring honom. Boråspolarna. Linderoth och Svensson har det. Egyptisk frispark när Mellberg är där och han talar om att så där ska vi inte ha det. Så där lätt ska vi inte trilla, Zaki. Han är ganska bestämd där. Och jag förstår honom. Ja. Jag känner ju Zaki bara att det dyker upp en svensk in till honom. Och han lägger sig och domaren från Libyen går på den. Det är frispark i Egypten. Hassan petar och slår. Mellberg är där, försöker rensa, missar. Domaren på linjen höjer flaggan för offside. Det är ju bara på Schalke i den. Efter skarvningen där så blir Egypten offside. Svenska frisparken är slagen, det är Wilhelmsson som tar sig fram läckert vid första skedet. Och inkast emot sig faktiskt. Han var väl på den tydligen då enligt domaren. Christian Wilhelmsson. Numera Roma alltså, uppgraderad och även mer uppskattad. Graderad i status och mer uppskattad av sin omgivning den senaste tiden. Men han har faktiskt inte spelat så himla mycket mer än tidigare i Nantes. Inte så ofta han får spela med Totti på riktigt. Det är en synnerligen intressant miljö han har hamnat i Roma. Chippen. Erik Edman har varit sjuk, missat de tre senaste omgångarna i den franska ligan. Men spelar åtminstone första halvlek här. Det är två byten aviserade på förhand. Isaksson ska kliva av efter den första halvleken. Då ska Shaban, halvt på hemmaplan här i Egypten, få ta plats. Edman kommer att spela första halvlek och von Schlebrügge går in på vänsterbacksplats. Det är det som är sagt på förhand. Läge för Albeck och Sverige. Han väljer att stanna. Hämta hem flera kompisar eftersom det var bara Pritsa som var spelbar framför. Nilsson följer med bra. Fint från högerbacksplats. Svensson, Linderoth. Här ges lite ytor för Sverige. Linderoth framåt i djupled. Här är flera svenska. Chippen var där. Kunde inte ta emot bollen. Det var ett bra läge med tre svenskar inne i straffområdet. Albeck i första läget då valde att vända om för att få med sig fler i det där anfallet som kunde ha blivit riktigt farligt. Ja, det tycker jag var smart gjort också av Albeck där, att inte bara chansspela, särskilt nu när vi inte haft boll så mycket, utan att få med mer spelare. Vi såg också att Mikael Nilsson på högerbacken var snabbt framme till understöd. Och det gjorde att vi fick fram en 3-4 spelare som kunde löpa in i djupled, bland annat Chippen. Mido mot Svensson, så spelar han bakom Nilsson som till slut lyckas komma före sin motståndare som var vänsterbacken faktiskt, Moawad. Abed Rabou. Det finns crossbollsmöjligheter bakom Edman. Edman var vaken på det. Bollen når ändå rätt adress och det är Fatih, högerspringare. Ja, högerspringare har de gott om. De har en del duktiga spelare. Det är Fatih som får chansen här idag alltså. Men även Barakat som tyvärr inte kan vara med och spela. Och Tottenham-spelaren Gali
möjliga. Återbytt strax före den här matchen. Ja. Ja. Finns med i truppen annars. Det saknas även några av klassspelarna i Egypten. Ja, man kan säga att det är likvärdigt på så vis. Möjligen att vi är något mer försvagade än Egypten. Men det är i stort sett till 8-9 elftedelar i båda lagen. De bästa elvorna som möts. Motep springer förgäves. Och så ser ni Mikael Nilsson där som på sistone här har kanske stängt den tidigare öppna högerbacksplatsen genom att ta sig in och bli fullt accepterad och till och med få en hel del beröm från omgivningen i Grekland. Det är inte alla som får det i Panathinaikos. Tagit sig in och blivit ordinarie där och konkurrerat ut landslagsbacken Lukas Wintra. Där är det inte lika lätt som för ett tag sedan att ta sig in lätt och lätt. Men det är inte lika öppet i alla fall. Där är nog Nilsson första valet ganska givet numera. Midos inlägg. Rensas av Edman. Andra vågen. Abed Rabou. Skott utifrån. Isaksson ser en ganska lugnt segla en bra bit utanför målet. Hassan sköt. Lagkaptenen. Ahmed Hassan från Anderlecht. Han är viktig i sitt klubblag, gör många mål där. Skottförsök för Egypten. Dryga kvarten in i den här landskampen. Klubbkamrat numera med Max von Schlebrygge alltså. Som väntar på spel till den andra halvleken i Sverige. Fritz Ahlblom. Vår djupledsboll att fånga upp för svenskarna, det är Motet, det är Mido. Utanför det svenska straffområdet där är de bra med. Linderoth och Nilsson täpper till när Mido kommer med boll och fart. Källström, Albeck, fin mottagning med höger utsida. Vändningen är alldeles utmärkt. Willemsson, Fritza. Bra svensk rörlighet, fina tekniska nummer och bra kombinationer offside på Albeck. Gäller att de är med i backlinjen här för att de kan ställa om väldigt, väldigt snabbt i djupen. De, ja, gjorde, de matar gärna en snabb boll i djupet. Ja, de gjorde mycket mål på det i de afrikanska mästerskapen. Just den här första bollen. När det finns en stor yta bakom backlinjen och de hugger. De spelar ju egentligen med tre stycken forwards här idag. Så att de löper gärna i djupled, både Saki och Modden. Otur för Edman i rensningen. Mellberg städar. Edman igen. Fritza håller emot. Bra, vill ha frispark och får det. Mittbacken Goma. Är lite för het i kampen med Fritza. Bra yta för Svensson att kunna chippa fram en passning på. Men då var Goma tillbaka i försvarsposition och spelade schysst en gång. Schauke attackerad av Albeck, han märker det i sista stund. Mouawad mot Svensson. Lite obekväm kantroll för Svensson alltså, som ju testade som defensiv mittfältare i landskamperna. En del av den speltiden mot Venezuela och Ecuador för några veckor sedan. Nu tvingas han ut på kanten. Egypten anfaller på bred front, Mouawad. Svensson är bra med defensivt. Schauke stressas av Linderoth, blir förbispelad men får hjälp av Källström. Men det är ändå Egypten. Det är Schauke som går på skott. Schauke, Isaksson släpper retur. Returen utanför. Offside. Offside redan i skottögonblicket alltså. På Motte. Saxon, möjligen ser han lite matchotränad ut och vill göra... Ja, spelar enkelt. Ja, ja. Vilket också kan ju försvåra situationen.
Visserligen kommer den studsande den här bollen, så det är svårt att limma den. Men... svensk chans här, Wilhelmsson sätter fart in i offensivt straffområde. Brytningen är perfekt från Boman. Svenskarna viftar och vill ha med sig minst en hörna. Får inte det. Wilhelmsson bra fart in i Egyptens straffområde på chippen. Men brytningen perfekt här från Boman. Han avancerar och ser att Albeck möter och Blitz och sticker på djupet. Det är en boll mitt emellan då. Fattig. Upp mot Hassan, blir för långt ifrån honom. Wilhelmsson var där, tar hjälp av Källström. Svår boll mot Blitz, han försöker direkt skarva till Albeck. Blitz tar för sig. Källström skapar utrymme själv. Linderoth kommer med farliga dobbar. Fortsätta spela. Och inte ens en fördelsvinkning för Egypten. Och det har varit gult kort till och med för Linderoth. Ganska skön energi i matchen. Det är två lag som rätt kvickt ställer om och vill attackera. Plus för Egypten. Inledningsvis. Fattig. Kliver in från högerkanten. Zaki. Det var en udda boll. Ja, det är ingen snäll passning. Sätter Hassan han. Klarar att hålla bollen i spel i alla fall. Källström på chans uppåt bara mot Pritsa som är steget efter. Steget efter Sayed. Shawki, mittfältaren ända nere i försvaret. Ja, de springer och har boll mer i Egypten, men svenskarna ligger stabilt i sina positioner och släpper inte till särskilt mycket lägen. Låter helt enkelt Egypten hållas lite också. Aj då, Wilhelmsson halkar, det är skottläge. Inlägget förbi allt och alla. Läget från Fatih där ute. Ahmed Fatih som nyligen har flyttat på sig till England, till Sheffield United. Men som inte har spelat än för klubben i Stålstan. Det har inte Luton Shelton från Helsingborg heller gjort förresten. Fatih där är ett av tre utlandsproffs i den här startelvan. Nido från Tottenham. Hassan från Anderlecht finns i den trion också. Svensk boll. Vågen rullar runt på Cairo Stadium. Sverige går till anfall. Mycket yta släpper de i de här lägena ofta, egyptierna. Här kan Sverige utnyttja kanske. Nilsson vågade sig ända fram i offensivt straffområde från högerbacksplats. Hansson. Linderoth. Mellberg. En långboll med fin adress. Inte som i VM alltså, då han var så utskälld för de där långbollarna som inte var till någon. Källström hittar Wilhelmsson. Kanske tog han med sig bollen med handen, men avancerar i alla fall och fälls! Nej. Inte idag. Wilhelmsson. Kan inte tro att det är sant. Nej, det såg väldigt tveksamt ut. Visserligen sitter vi en bit ifrån. Men just att Wilhelmsson täckte alltså bollen. Hade bollen på insidan på högerfoten. Försvarar nog inte runt där. Så att det såg mycket, mycket tveksamt ut. Han har tagit fart flera gånger. Fint in i Egyptens straffområde. Wilhelmsson. Här. Fälld alltså. Han ligger kvar borta hos målvakten i straffområdet. Och det är nog inte för att han har så himla ont. Utan att han fortfarande inte har fattat att det inte blev straff. Här har vi situationen. Nej, det, i det där läget så är Wilhelmsson först på bollen och det ser ut som en klump i Hassan. Nej, visst är det straff.
Han är visserligen svensk, men det där ser ju såklart ut. Det är en klumpig glidtackling från kaptenen Ahmed Hassan. Även om man är från Libyen då som domare så borde man se att det där är en straff. Ja, just att han chansade att komma in. Han siktar ju på bollen, Hassan, men Wilhelmsson är snabb där och var först på bollen och vann den situationen. Och då kan man ju inte fullfölja som Hassan gjorde i det läget. Wilhelmsson uppe och springer och är nere i försvarsposition, liksom Hansson som rensar där. Någon meter framför fötterna på Mido. Skifta kant bäst de vill och så kommer en för lång passning som i det här läget från Zayed till Mouawad. Och så är det svensk boll i form av inkast. Känns kontrollerat. Ja, det är en bra start från Sverige vill jag säga. Och det är, även om Egypten hade lite chanser i början så är det så. Kommer du på bortaplan, de kör järnet framåt. Tar det lugnt, ligger defensiven, spelar lite enklare. Det är därför Sverige blir av med bollen. Man lyfter hellre några långa bollar så att man inte håller på pillrar på mitten och blir av med den och bjuder på chanser. Och så nu sakta men säkert har de även börjat organisera sig för att bygga upp ett anfallsspel Sverige. Så jag tycker också en kontrollerad bra start från Sverige. Lite raka, rappa attacker. Inte minst från Wilhelmsson några gånger. Absolut. Albeck har varit nere och mött och hållit i och fördelat ut så att Sverige har fått lite längre anfall kanske också som variation. Ja, och det är bra för att Egypten är inte lika bra i sitt djupa försvarsspel. De ligger runt eget straffområde. De blir ganska stillastående. Däremot eftersom de är så offensiva när de försöker bryta Sveriges uppspel och ligger med mycket spelare högt upp, där är de skickliga. Inkast för Nilsson igen via Mouawad. Träffas flera gånger där ute på sidlinjen. Så är det Linderoth och domaren som snackar med varandra lite grann. Något höjd samtalston tror jag. Ja. Linderoth i kraft och kapten här vill nog göra domaren påminna om här att han har tappat en del situationer. Framförallt för Wilhelmsson. Och nu får det vara nog, tyckte nog Linderoth. Ritsa, ensam mot två. Han tar för sig lite för mycket mot Fatih. Och då är det såklart försvararen som får frispark i ett sånt läge. Sverige snart en halvtimme in i matchen på bortaplan mot Egypten. Och det här är tufft ska ni veta. Det är svårt. Det är alltså Afrikas bästa lag. I alla fall regerande mästarlaget i Afrika sedan ett år tillbaka. Och det är 19:e rankat lag. Sverige är på 14:e plats på FIFA-ranking. Alltså ungefär jämbördigt. Och det är i stort sett A-lagen som möts. Men vi är ju utan då storstjärnorna. Bra brutet, Källström och Hansson. Lite oortodox kanske, men lyckosamt. Långbollen var tänkt för Fritza, det är Albeck i andra läget. Och det är Goma som står emot och det är härlig satsning från båda lagen. Skön intensitet i matchen. Fritza, klack. Det är klart det är lätt att känna så här att får vi ett bra resultat med oss, vi behöver inte Zlatan i svaret då. Och är det en förlust så är det nog många som skriker att vi måste bara ha tillbaka honom. Eller hur? Det är lätt att det kan bli ja, så i eftersnacket. Visst blir det så psykologiskt. Hur är det då? Jag tycker inte vi behöver någon, men det är klart att vi ska ha samtliga bra spelare med i truppen. Jag tycker det är upp till Lagerbäck att försöka få med Zlatan, det är försöka lite mer? Ja, lite mer. Man ska absolut inte fjäska eller krusa. Det tycker jag definitivt inte man ska göra. Men det är klart att som förbundskapten så måste du ju se till att du har det förtroendet för att ha alla bra spelare med. Det är solklart. Och då får man nog försöka vara en duktig medlare.
Och då kanske han också borde ringa till Larsson. Bara för att stämma av. Bara för att stämma av. Ja, visst är det tråkigt att det finns spelare som platsar i ett svenskt lag, landslag och väljer att inte ställa upp. Särskilt när de har sagt så många gånger att det är absolut det finaste som finns att spela i ett svenskt landslag. Man börjar ju undra. Al-Hadari vid insparken. Efter en halvtimme så går Petter Hansson ner i gräset, får ingen frispark med sig. Det är ganska dålig gräsmatta som Cairo Stadium bjuder på. Inte blev den bättre heller av att det var en intensiv U21-match mellan Egypten och Elfenbenskusten här. Bara någon timme före den här riktiga matchen, som är en jubileumsmatch. Afrikanska federationen fyller 50 år. De försökte köra ut någon slags maskin som plattade till och sladdade bort de värsta tuvorna. Men det är ganska uppsprunget och en tuffsig plan som Mido nu tar sig framåt på. Levererar ett inlägg som Edman rensar. Schauki, lite på chans ut i Fatih som tar emot bra. Fyller på höger inlägget. Undan, bara halvt. Andra vågen är Egyptens också. Svenskan är något ur försvarsposition. Nu kommer ett nytt inlägg, det är farligt. Och det är via svenska ben till hörna för Egypten, den första för hemmalaget. Fatih upp ett par gånger och frästa med inlägg. Första hörna för Egypten, Sverige har haft en. Håll ögonen på inte minst då 1,90 långa Mido. Stark på huvudet, nian där. Med Edman emot sig. Mote tar också fart, liksom Zaki. Hörnan från Moawad. Nickas undan av svenska, bra med det. Svensson i nästa skede. Rutinerat också av Svensson där som vet att han är först och nickar. Och vill ha en frispark i det. Jajamän, vill ha en frispark i det läget. Han hade ju ingen chans att göra någonting med den där bollen än att ge vägen till inkast eller dylikt. Precis som det var rutinerat i början av matchen då när Melberg var bra på. Bra passning. Lite. Oj, bra Pizza. Passning. Tar emot. Misslyckas. Med en svår mottagning. Annars är det ju lätt så att det som är filmning av motståndarna blir rutinerat av de egna. Absolut. En viss skillnad. Lite fotbollskonster från Mido fick ni se. Ahmed Hossam. Mido kallad. Det är bara Mido som gäller. Både Edman till vänster nu och tidigare Nilsson har varit med upp ganska högt i anfallen för Sverige. Ahmed Hossam, det är alltså Mido. 23-åringen. Eller i Tottenham. Men gör inte särskilt mycket mål där nu. Svensk frispark. Hjälte. Lindroth snackar med domaren. Svenska bänken då med Lagerbäcken inte. Alltså har Nordirland borta med Sverige i EM-kvalet i slutet på mars. Båda mittbackarna är uppe och gör Almeck med flera sällskap där uppe i mitten. Frisparken i luften. Varken Melberg eller Hansson kommer till att nicka. Men det är en svensk hörna. Kim Källström går ut för att slå den med sin vänstersläng, verkligen. Ja, verkligen. Pritsa försöker störa
målvakten Aladari. Källström i hörnan. Målvakten är ute, Aladari alltså, och fixar det. Hansson på andra våg där uppe på mittfältet. Har inte hunnit tillbaka i försvarslinjen. Det är Linderoth som går ner och täcker upp hans plats. Nej, det är bra utav Petter Hansson också. Det är inte bara att han inte hinner tillbaka, utan han väljer. Han ser att det finns en bättre försvarsyta så att inte Egypten kan spela upp där. Så då stannar han kvar. Det fanns tillräckligt många spelare nere i hans position. Källström! Bra tryck. Bra riktning på den projektilen också. Från Lyon-proffset Kim Källström. Nyper direkt när läget dyker upp. El Hadari klarar bra i och för sig. Svenskarna tar över mitten mer och mer. Det är känslan härifrån i alla fall. 10 minuter från slutet på första halvlek. Det är mållöst mellan Sverige på bortaplan och Egypten. Ritsa, snor bollen lätt. Källström. Svensson söker sig gärna inåt naturligtvis. Edman måttar inlägg med vänsterfoten. Svensson kan inte ta emot riktigt. Får jobba tillbaka i defensiven här nu när för Hassan har bytt kant. Fatih. Albeck tar en lång löpning för att hjälpa till. Fatih med vänsterfoten istället då. Vi båda topparna som dröjer kvar väldigt högt upp. Både Motub och Zaki är kvar i positionerna i anfallet hela tiden. Hjälper inte till någonting. Och då blir det en ganska stor yta för svenskarna på mitten genast. Elaka Linderoth slår till. Ja, bra läst av Mellberg. Kommer flygande. Men bryter schysst före Bido. Som står bara och väntar in bollen. Ja, Hassan har bytt kant. Det var inte bara för en kort stund. Utan nu en längre stund som han har gått från höger till vänster. Bido lappar över. Moawad når inte fram med passningen. Svensson bra med defensiven igen där. Abed Rabou. Ja, även Mikael Nilsson här. Dels var Svensson med på överlappningen, men Mikael Nilsson vågade inte riskera någonting där när han stack iväg. Så han låg kvar och sen så sprang han ner i den farligaste delen där. Efter kanten. Wawad. Och skottförsök direkt från Zaki. Det blev en lycka till mål. Långt upp på läktaren. Och det är långt till läktaren. En väldigt vid arena som... sjuder lite grann nu, men faktiskt under avslutningen på U21-landskampen tidigare ikväll så det var kokande grymt. Ja, verkligen. Bra tryck här inne då. Bra akustik här inne. Det är väl Sveriges spel lite grann som tystar. Det är inte så mycket de har att hetsa upp sig för hemmapubliken. Willemsson, lite små nätter Källström. Ja, de hittar varandra bra. Och Willemsson blir glidtacklad, liksom Linderoth. Och så får Sverige frispark till slut. Så kan man också stava. Rad Hepritsa. Rade Pritsa från Ljungby, det hörs väl. Kapten Linderoth är på benen igen. Samspelar med Källström.
Bra manöver av Mido. Mido visar sig igen. Kanske tar han på sig lite för mycket där. Han var felvänd mot fyra svenskar. Abed Ramon kände sig tvingad att passa. Frisback Sverige och Wilhelmsson. Mer och mer anfallsspel för Sverige. Tar över mer och mer tycker jag. Bra spelbarhet. Många spelare som vill ha bollen. Källström tar sats. Albeck, förra årets anfallare i svensk fotboll, avslutade ju något grymt egentligen den här säsongen, eller förra säsongen då. 9 mål på 10 matcher och det var allt ifrån danska ligan till Champions League, Royal League också, räknar in det. Och så var det ju också 3 mål i EM-kvalet. Vad var han sa? Casillas och Puyol var uppe och köpte korv. Han gjorde det där bländande målet mot Spanien. För det är det Sverige har med sig från förra spelåret. 4 raka segrar i EM-kvalet. Och härnäst är det alltså Nordirland i slutet av mars. Men det är tuffa möten med Danmark inte minst. Och Spanien är i retur på bortaplan. Kanske kan vara bra att få med så många som möjligt av de där supersweets i alla fall. Mido, Mwawa. Hörna i Egypten. Ja, lite tveksam i början. Jag tycker Anders Svensson låg lite fel i positionen och inte såg riktigt hemma ut. Men han har spelat upp sig rejält här och det är ett bra samspel med Mikael Nilsson. Man ser också att Mikael Nilsson har den förståelsen att anpassa sig efter var Svensson är och hjälper till och överlappar och så vidare. Minuter nu i den första halvleken. Hörna för Egypten. Det är Hassan som slår den längs gräset. Den rullar ganska fint mellan tuvorna. Hassan är nästa boll och in mot det svenska straffområdet. 1-0. 1-0 Zaki. Helt ren i 43:e minuten. Isaksson kan inte göra något. Det är 1-0 för Egypten. En svensk blunder i markeringsarbetet. Amr Zaki. Det såg ut på Erik Edman som tittade på Kim Källström i den situationen. Det är så lätt hänt. Man flyttar upp backlinjen lite grann. Det kommer den här skruvade bollen. Väldigt bra inlägg. Men man måste följa med. Så enkelt får det inte gå till. Han springer mellan 3 svenska försvarare. Titta här. Det är Mido och Edman som tampas. Ja. Och så kommer Zaki. Och svenskarna glömmer bort honom. Flera som tittar på. Kimpe låg utanför där också. Ja, någon måste ju gå in och nicka undan naturligtvis. Jag tror att Zaki sprang emellan 3 svenskar som bara tittade på bollen. Wilhelmsson, Källström och Mellberg. Ja, även om jag inte vill hänga Wilhelmsson så är det ändå han som ser hela situationen. Han ser löpningen, han ser bollen komma. Jag vill ändå se att han går in i den situationen och kampar. Känns onödigt efter en i övrigt fullt godkänd svensk första halvlek. Då är det skärpning som gäller här nu då. Det är Källström som försöker klacka fram Albeck. Hade Chippens position varit en mittback så hade naturligtvis den spelaren gått in i nickat undan den bollen. Men inte så van en nickspelare. Christer Wilhelmsson. Nu får han använda fötterna. Speluppbyggnad, anfallsuppbyggnad. Och helt plötsligt så är vi inne i 45 minuten. Det är snart slut på den första halvleken. Det är 1 minut stopptid. Lite kalldusskänsla över det där målet. Ja, dessutom så var ju farligheten borta på något sätt. Svenskarna hade kontroll på det, men tydligen inte.
bra löpning tar han där, Zaki, naturligtvis. Och inlägget från Hassan var ju perfekt tajmat med Zakis löpning. Ser vi också hur viktigt det är att komma ut och sätta press på de här inläggen, stressa de spelarna. Dels att det blir ett sämre inlägg och dels att de inte kan tajma den löpningen lika enkelt. Zaki, målskytten, hyllad också av Hassan Chehata, förbundskaptenen. Han imponerade stort förresten i afrikanska mästerskapen. Så pass att han fick ett kontrakt med Lokomotiv Moskva. Men fick inte spela alls där och nu tillbaka i den egyptiska ligan. Ja, han tog chansen som sagt när Mido var i onåd. Ja. Så var det sagt, och nu kan de inte ställa över honom, så då kör de alla tre istället. Alltså både Mido, Motep och Zaki. Den första halvleken är slut. Den slutar med ledning för Egypten efter det här målet. Zaki, 43:e minuten. Slutintryck från den här första halvan då, Pontus? Ja, onödigt med målet. Jag tycker vi hade jobbat oss in i matchen bra här och var med. Så att jag hoppas. Vi skapar ändå chanser att vi är med i matchen. Så att jag hoppas på andra halvlek. Ja, det kommer en andra halvlek. Var så säker. Sverige alltså ut med 1-0 i baken till den andra halvleken. Målskytt, målnickare Amr Zaki i 43 minuten för Egypten som formerar samma lag till den andra halvleken. Sverige har gjort de två byterna som aviserades på förhand i mål istället. Halvegyptien Rami Shaban med pappa härifrån. Och faktiskt så är det så att Shaban satte fart på karriären i Zamalek och Tadosman, två klubbar här i Egypten. Det var vägen från Saltsjöbaden till Nacka. Han gick via två klubbar i Egypten. Sami Ahmed! Rami Shaban som nu står och vaktar det svenska målet. På vänsterbacksplats Max von Schlebrygge. Färska Anderlecht-proffset. Det är alltså Isaksson som har klivit av. Edman ut. Eftersom Edman inte har varit helt frisk de senaste veckorna så bedöms han inte vara helt hundra för 90 minuter. Max von Schlebrygge istället som vänsterback. Det är han som jagar med nummer 15 på ryggen där och tar ny försvarsposition. En av fem spelare i truppen som var med på Sydamerikaresan. Alexandersson har ju alltså lämnat den här truppen. Och räkna med att byteskarusellen sätter igång senare under den här halvleken. Sex byten totalt per lag är tillåtet eftersom det ju är träningslandskamp. Passning från Källström till Schlebrygge som försökte fylla på där i steget efter nu när Hassan sätter fart. Och Hansson är där och försöker bryta. Det gör att bollen kommer för långt ifrån Hassan och glider ner till Shaban i det svenska målet. Det är svår boll för Nilsson. Han får ändå kontroll på bollen. Men inte iväg i hela uppspelet. Nilsson, allt mer ordinarie alltså i Panathinaikos, men det finns ju också en förklaring som heter skador där som har gjort att det har öppnat sig för Nilsson som dock har tagit steg framåt och steg inåt i den där elvan till vardags. Britz och Albeck kvar på topp och de hotar i alla fall en aning i det läget. Rensningen från Fatih. Och
Och det är alltså samma elva som spelar vidare för Egypten. Och de försöker spela ihop ett slagkraftigt lag inför nästa fight i afrikanska mästerskapskvalet. Och det är mot en rätt tuff motståndare. Den heter Elfenbenskusten. Nu har vi ingen här ute på våran vänsterkant. Ashley Brygge lämnas väldigt ensam här. Mot sig nu Fatih med bollen, inlägget som visar ett skott. Shaban upptäcker det i tid, i sista stund. Det är inte över. Nästa läge, målskytten Zaki. Och inte riktigt träff. Och Shaban fångar enkelt den gången. Oj, det var ett skrämselskott är det. Han med det där skottinlägget tidigare. Bra mottagning av Albeck. Tillbaka spel på Linderoth som sätter Pritsa i spel. Försöker göra det i alla fall. Nu har han Fatih mot sig. Egypten i försvarsposition den gången. Svensk boll i form av inkast. Här har ni det. Så det var nära 2-0 för Egypten. Nilsson assisterar Svensson där ute, men Anders försöker sig på ett inlägg som fastnar på motståndaren där. Slarvigt passningsspel från båda sidor nu. Shaban upptäckte faran i tid alltså. Sån härlig boll, han var offside. Ja, det är synd. Jag tycker det var bra ändå av Kim Källström här som går ner och får boll. Och inte bara de här korta passningarna i sidan, utan ta tag i bollen lite mer och lite mer playmaker. Han har ju ett härligt stöt på bollen med vänsterfoten där. Ja, den positionen så krävs det också 10-rollen, eller man ska säga. Någon som kan sticka in bollar och fördela ut bollar. Inte riktigt kommit till de passningsalternativen än så länge. Det brukar också bli mer ytor, öppningar ju längre matchen lider med trötthet och så vidare. Lite temposvag inledning totalt sett i matchen här i andra halvlek. Albeck, Källström. Pritsa finns där i mitten. Källström väljer att hålla i, rulla runt. Wilhelmsson med stickaren framåt istället, eller lyftningen framåt. Linderoth. Nilsson, svenskarna spelar undan pressen från egyptierna på ett ganska bra sätt. Men Svensson blir för ensam mot två man där ute. Hög, lite för hög svensk press där kanske, så att både Pritsa och Albeck blir bortspelade väldigt snabbt. Svenskarna i övrigt är bra med. Klebrygge hittar rätt. Pritsa möter. Albeck finns på djupet i mitten. Pritsa väljer att vandra över till Svensson. Wilhelmsson drar sig in och tar emot bollen fint. Det var en svår passning, det där var snyggt gjort.
Sen misslyckas han i nästa moment. Ja, det känns här som... Jag har ju sett Christian Wilhelmsson här spelat ganska mycket centralt och även mycket ute på höger sida. Det känns nästan som att han har fått en ny uppgift här. Att ligga strax bakom forwards. Lite mer Ljungberg-roll alltså. Men det gör också att det skapar problem i defensiven. Det är inte alltid Kim Källström går ut och Schlebrygge blir ofta själv här ute. Och han kan inte sticka iväg så högt heller, för då släpper han linjen och öppnar en stor yta för Petter Hansson som då måste löpa ut bakom. Så att han hamnar i ett litet dilemma där. Vilket ju också förbundskapten Lagerbäck är i lite grann. Ska han tro på en Ljungberg framöver? Eller kanske så att Wilhelmsson är en vikarie. Här är en bra djupledsmål på Fritza. Han hamnar ute i vinkeln, ända ner i högerstruten. Kommer in med inlägget längs gräset som är lätt att försvara sig mot. Alltså Ljungberg har inte spelat en minut. Fredrik Ljungberg i Arsenal sedan i mitten på december. Och snart måste han ju bli frisk om han ska kunna vara med. Annars så står vi utan tre supersvenskar. Inte Larsson ändrar sig av någon anledning. Det lär väl inte göra. Och Zlatan fortsätter med sin boykott. Offside på Albeck. Ja, det är lite oroväckande tycker jag också här, eftersom vi inte har så många. Det är svårt att vara konstruktiv och destruktiv är mycket lättare. Men att ha anfallsspelare och spelare som skapar målsituationer och gör mål av högsta världsklass, det är svårt. Och då klarar vi oss inte utan de här klassspelarna. För vi ska göra mål här i framtiden så krävs det att vi har kvaliteten. Hassan och Egypten. Hassan-gänget. Försöker spela på två. Med 2-0 här. Chauki byter kant. Ja, bra räddat av vänsterbacken Mouawad. Zaki glänste för en kort stund. Tappade bollen sen. Svensson tappade också bollen. Zaki tar tillbaka den. Egypten med lite fart framåt den här gången då. Mot en Tanner. En Hansson som ju slog igenom i landslaget förra säsongen. Är på rätt ställe. Ja, det har varit följsamt av Mellberg när Hansson hamnade lite på mellanhand. Som var Mellberg. Med den där surflooken, det är knappt som man känner igen honom för tiden. Men allt ser rätt nytänd ut om man tittar på hans spel i Aston Villa också under Martin O'Neill där. Och så slipper han ju kaptensbindeln som nog har varit lite av en börda för honom här i landslaget. Och han och Wilhelmsson är ju tillbaka efter utekvällen i Göteborg. De svalde förtreten där i form av hemskickningen av Lagerbäck i höstas. Men det har alltså inte Ibrahimovic gjort ännu. Frågan är om man gör det under Lagerbäck. Stort frågetecken kring det. Hafsig fotboll i början av den andra halvleken. Då har ändå inte byterna satt sig igång. Mouawad. Shaban. Nej, och jag är nog inne på att jag skulle vilja ha ett byte i Sverige här. Jag tycker att det börjar bli lite långt mellan forwards och mittfält. Och det blir långa löpningar. Vi ser lite trötta ut här och... Laget blir långt som det heter, när man har långt mellan lagdelarna, stora ytor på mittfältet. Och det börjar bli mycket chans, långa här, bollar. Albeck försökte ta med sig bollen i steget, var väldigt nära att lyckas. Få
egyptier på bort till långsidan där som snart sätts i spel. Då sätter byteskarusellen igång. Felvända svenskar med Källström med bollen. Albeck som ofta möter och håller emot så smart. Ja, det är bra gjort. Alltid spelbar där och det gör... Vi ser hur viktigt det är att vi får fram hela laget och kommer faktiskt till Svensson ett avslut. Skjuter. Ja, och det mycket ligger i de där mottagningarna från Albeck. Ja, absolut. Det är precis där det är. Handväska. Alltså en för löst pumpad boll som inte spelarna ville ha i bruk längre. Kim Källström drog in den här i tunneln. Mido har spelat färdigt. In istället för honom Omar Gamal. Som är väl mer... renodlad top forward. In är också Mohamed Zidane. Istället för målskytten. På den första halvleken Amr Zaki. Så där såg det ut när han nickade in matchens hittills enda mål. Amr Zaki. Han har spelat färdigt. Och tackar för det. Alltså 12 Gamal och 25 Zidane. In i det egyptiska laget. Avblåst för frispark på Pritsa. Då ser jag att Kennedy slänger på sig matchtröjan. På bänken. Gör sig spelklar. Kennedy, Bakisi, Oglu. Det är klart det finns lite varianter där. Om man ska ta ut Källström och flytta in Svensson i mitten. Eller ut med Svensson och gör ett rakt byte på högerkanten. Det finns lite varianter där. Vi får se vilket det blir. Här kommer Pritsa. Han är ensam mot två. Han får hjälp av Källström som tar sig in i den straffområdet. Får bollen för långt ifrån sig. Hoppade Gamal, mötte fint. Och hör ni om det är lite ovationer mer än vad spelet kanske bjuder på, så är det Mido som gör ett halvt ärevarv här. Springer längs läktaren och vinkar och viftar. Storstjärnan, Egypten Zlatan. Springer in för att byta om. Zidane. Och det är alltså inte Zinedine. Men han får bollen där. Tar den. Driver in i Sveriges straffområde. Zidane. Ut ur detsamma. Hassan. Fatih. Bra anfallsförsök från Egypten. Bred front. Både vänster och höger kant. Variation. Fart framåt. 1-0 har de i ryggen sen första halvlek. Ja,
Lite elakt är det kanske att Anders Svensson har blivit en stuvbit, även om det är också ett tecken på att han är, har en bra förmåga att kunna täcka en stor roll i det svenska landslaget, eller flera roller rättare sagt. Ja, han kommer ju inte åka ut truppen i första taget, men det är inte så han känner det själv. Jag tycker det känns som en tydlig signal här ändå att det är Kim Källström som får chansen på den positionen. Kan frågan Kim eller Anders vara Kim och Anders? Nej, jag tycker inte det. Jag tycker inte riktigt. Jag tycker att vi har andra alternativ i så fall som är bättre. Ifall alla är friska då. Oj, nej, det var nära. Inget att ont Wilhelmsson om... Wilhelmsson tog sig förbi Fatih. Snabbt kastat Wilhelmsson till Albeck som blir av med bollen. Inget ont om Andersson, men i den position han har spelat här idag så hade det varit en vanlig högerytmittfältare så hade han inte fått godkänt med det jobbet som han gör här. Räcker inte med de passningarna och det defensiva arbetet, utan som yttermittfältare måste du skapa mer också. Och även hota. Och det tycker jag inte han gör riktigt från den positionen. På den här nivån, Pontus, så ska det ju vara den som verkligen är bäst. Det är spetskvaliteterna som ska avgöra vem som ska spela på respektive position. Man ska vara allra bäst på just den positionen. Ja, inte bara rätt bra. Nej, det räcker inte att vara allround och vara en duktig fotbollsspelare och ha en hel del rutin. Så man kanske då måste välja, menar du, Källström eller Svensson centralt. Inte att skicka ut den ena av dem på en kant. Nej, de har inte den snabbheten på det sättet, utan de vill ju hellre ha boll på sig, och det är där deras storhet ligger som fotbollsspelare. Det är de kvaliteterna framförallt. Svenska bytet kommer nu när det blev både en handsituation och bollen över sidlinjen till svenskt inkast. Om nu Wilhelmsson, nej, domarteamet märker inte att, ja, domarteamet, den en assisterande ville ha till ett byte. Huvuddomaren märkte inte att det var byte på gång. Det dröjer det svenska bytet där Kennedy Makisioglu står studsar på linjen och vill in. Och då är det dags. Sveriges tredje byte är alltså, sex totalt får göras. Ja, titta, det blir alltså, det här är intressant. Nu får Anders Svensson spela på sin plats, som den han helst vill spela på. Källström ut. Han tackade i alla fall, jag vet inte om han tackade för att han fick gå in i mitten eller om det var för matchen, men... Och Kennedy Bakisioglu in på det höger mittfält. För åttonde gången i blågult. Ja, sammanhang. Kennedy Bakisioglu som ju spelar i Twente. Och där ska ni veta, om ni inte hänger med fullt ut, så är han en absolut nyckelspelare i det lag som är tabellfyra i Holland. Näst bästa målskyttare också. Han har prickat in 9 bollar på 23 matcher den här säsongen för Twente. In i landskampen som Egypten leder. Gammal. Fint spel på liten yta. Svenskarna är ur position. Zidane! Oj, vilket läge. Oj, vilken snedträff. Mohamed Zidane, 25an där i tyska Bundesliga spelar han. Han fick faktiskt flytta på sig från topplaget Werder Bremen när Marcus Rosenberg kändes in. Och nu är det nedflyttningskandidaten Mainz istället han får hålla till. Men Rosenberg är kvar på bänken här. Andreas Johansson gör sig klar också för spel. Wigan-spelaren nu för tiden.
Svenska inlägget nickas undan, men andra mågen är blågult. Det är Svensson som skjuter med vänster. Var det via någon? Ja, i så fall svensk fot. Inspark bara. Och det är en offensiv spelare, Andreas Johansson, forward eller offensiv mittfältare. Har ju spelat båda delarna i Wigan. Och det är väl Radeprica eller Willemsson. Jag skulle väl tippa att det är Pritza då. Som får ge vika. Ja, den svenska offensiven måste ju skärpas. Ja. Den har helt stannat av. Jagar vi boll här, mitten av den andra halvleken. Egypten som har drivit upp tempo och tagit tag i spelet på allvar här. Senaste 10 minuters perioden ungefär. Skapa läge här också kanske. Mouawad, inlägget. Oj, räddning Shaban. Oj, vilket läge. Mot dem. Vi väntar på hörnan. Svenskt byte och det är Wilhelmsson som får kliva av. När Andreas Johansson ska in i spel. Nå, vad gav Wilhelmssons insats? Ja, inte andra halvlek. Inte alls egentligen. Lyckades inte i sin egen defensiv. Han hjälpte ju inte Schlebrygge särskilt mycket. Jag tycker inte han skapade så mycket framåt heller. Första halvlek var helt okej, men andra är stort sett osynlig tycker jag. Tyvärr. Visserligen i ett Sverige då som hade problem med att skapa något riktigt anfallsspel i andra halvlek. Men det är ju där han ska vara med och skapa. Sverige har klarat av hörnan. Här kommer eftersvallet. Och det var Motem som var på språng igen. Han med nicken tidigare. Det var en fin räddning från Shaban förresten. Mikael Nilsson med ännu ett uppspel på täckande försvarare. För även mittfältare och anfallsspelare försvarar. Ja, ja, det är klart. Alla försvarar och alla anfaller. Nu anfaller Linderoth och blir fälld. Svensk frispark. Ja, det är oerhört viktigt just när du säger det att anfallarna gör sitt. Det är de som stör sig, inte passningarna kommer fram. Ifall de kan driva fram boll och trä in dem här och prickskjuta, då är det oerhört svårt för, som jag säger, oss då, oss i försvarslinjen. Hemmabyte, vet du vad det blir då? Då blir det byte för Egypt igen. Ännu ett alltså. Det är Mouawad, vänsterbacken, som har spelat färdigt. Det skulle kännas skönt om Sverige kunde avsluta på ett bättre sätt än första delen av den här andra halvleken. Ja,
Hassan för att kliva in mer centralt, lagkaptenen med 17. Fatih. Schauke överlappar, men han behåller bollen själv. Där finns Schauke. Försöker tunnla från Slebrygge. Vi hoppade Shalabi, misslyckas nästan med hemåtpassningen. Det var väldigt nära att Kennedy, Bakrisi Oglu kom emellan. Farag Shalabi som har tagit vänsterbacksplatsen istället för Sayed Mawad. Trean. Zidane. En mot en mot Slebrygge. Hassan! Det där gjorde ont att täcka det skottet. Riktigt ont. Det är Linderoth som har ont. Nästa skott från Nabi Drabou. Nästa byte. Nästa svenska byte, ja. Marcus Albeck kliver av. Och då får Marcus Rosenberg spela. Albeck med 3 EM-kval i höstas på kontot. Rosenberg med 1. Det var han som hyfsade till den där straffmissen från Ljungberg mot Liechtenstein. Bra boll framåt mot Britsa direkt från Rosenberg. Britsa som är på målvakten El Hadri. Som kanske blir mer irriterad. Eller får ro. Och så där nära var det tidigare när färska inhopparen Shalabi kom med en snål bakuppassning. Nej Pontus, kvarten kvar. Det känns som att det behövs lite energi. Och nu får de chansen kanske lite dricka, men framförallt några direktioner där ute från linjen. De är flera stycken. Halva svenska laget är ute hos Lagerbäck. Vad tror du Lagerbäck vill se? Ja, framförallt att vi följer med upp med hela laget och får lite tyngd, får lite riktigt anfallsspel, får lite spets också. Det är för sporadiskt, det är lite långa bollar, det ser lite lamt ut, för långt mellan. Vi orkar liksom inte fylla på med, vi hamnar ganska djupt ner i försvarsposition. Och oerhört viktigt då i så fall att vi kan avlasta, få upp en boll på forward så vi får fram hela laget. Så att vi åtminstone kan starta någon typ av riktigt anfallsspel där vi kan ha understöd till våra forward som blir väldigt ensamma mot en samlad backlinje. Så att det ser lite lamt ut i anfallet är ju inte bara de stackars forwardsnas fel, utan de måste ju ha understöd för att man ska kunna skapa något riktigt anfallsspel. Och vi orkar inte fram där riktigt, och därför så antingen då flytta fram snabbare med samtliga. Jag tycker att det ser lite tafatt ut när vi ändå ligger under. Det är ju vi som ska ligga på för kvittering, tycker jag. Det är mer Egypten som har gått för 2-0 och haft läge för det och spel för det. Ja. Mer energi, bättre rörelse. Ja, det känns inte som vi bryr oss riktigt och att vi tar de här löpningarna, den här rätta viljan att ta sig framåt, utan mer att försöka ligga och positionsspela och inte släppa in någon mer. Men jag tycker det är lite fel inställning. Sänder lite fel signaler. Esam El Hadari som får lite tillsyn efter den där dusten med Pritsa. Så ser ni räddningen på nicken från Motem. För några minuter sedan. Linderoth studsar omkring, och det är egentligen för att testa foten där. Jag tror att i Skottland han hoppade upp, ja. Och när man hoppar upp så slappnar man oftast av i foten, och så fick han skottet längst ut på tån eller vristen, och han stukade nog till vristen eller ledbandet eller någonting sånt lite grann och stått och stretchat lite här, men
det sett ut för någon fara att kunna fortsätta i alla fall. Inte heller för El Hadari som kanske får dansa efter matchens slut här. För vid seger så är det alltid dansa El Hadari. Vad heter det på arabiska? Tarkus El Hadari. Ska veta att Komar kan briljera här nere med skolarabiskan. Det är bara för att inte du förstår vad jag säger. Det är bara två, tre ord jag kan. Det låter bra i alla fall. Kaptenen Ahmed Hassan har spelat färdigt. Byter av med Hassan Mustafa. In i sista kvarten. Så blir det en del stopptid här nu då. Ser ni där? Några svenskar faktiskt på plats på Cairo Stadium. 17,5 miljoner invånare i Cairo. 80 miljoner i hela Egypten. 400 svenskar bor här. Några av dem här alltså. På arenan. Marcus Rosenberg, färsk inhoppare då i det svenska anfallet. Han har fått göra två inhopp på tre matcher i nya toppklubben Bremen, Werder Bremen i Tyskland. Det kan ju säkert känna sig minst lika tilltufsad här i landslaget som i Ajax under hösten. Startade i den där novemberlandskampen mot Elfenbenskusten. Det var ingen stark insats av Rosenberg. Men får här alltså kliva undan för Pritsa som från Ålborg och Sydamerikaresan kliver före. Det kan nog kännas en del för Rosenberg. Nu bildar de anfallspar tillsammans, Pritsa och Rosenberg. Zidane. Mellberg bryter. Och så bara ströbollar upp. Inga svenskar som tar tag i den och sätter tryck i anfallsspelet. Andreas Johansson. Hansson på djupet mot Pritsa. Goma steget före. Från Sklebrygge. Mellberg går bort sig lite grann. Ja, hamnar rätt i andra läget. Pritsa kan vinna nickduellen. Nästan till Rosenberg. Ny insatte Hassan Mustafa. Tekniskt bra mittfältare. Ganska lik den Hassan som försvann. Ahmed Hassan. Även om Ahmed Hassan kanske är en av de större stjärnorna. Men det är lite Kim Källström, Anders Svensson byter där. Ändå två rutinerade spelare med som är ordinarie i landslaget. Gärna vill spela centralt. Nu är det alltså sexan Mustafa där. Speldirigentsrollen. Kennedy Bakircioglu klarar av det där med möda och besvär. Inläggsläge för Nilsson. Svårt spel av Svensson, men svenskarna dröjer sig kvar där uppe. I alla fall Anders nästan loss. Till höger i straffområdet. Hansson. Och Zidane i kamp. Här kommer Fati. Får bollen för långt ifrån sig. Hinner ändå. Får hjälp också. Schlebrygge bryter. Rosenberg möter. Hansson. I brösten på Svensson. Linderoth. Andreas Johansson. Ja, nu har Sverige bollen i alla fall. De flyttar fram folk. Då kommer en lyftning från Schlebrygge. Rosenberg springer på den och hemåt nick. Said. Jag vet inte om han är så cool som han ser ut. Nej. Ja. Sprattlade nog till i den. Ja, det där är inget bra läge. Han hade ingen riktig koll. I de lägena kan ju målvakten vara på väg ut också. Det kan bli riktigt vackert. Var mer en slump det där. Chalabi.
Söker för hörna och får det också via Nilsson. Vänsterinlägget andra gången då. Talabi i hörna. Högerfoten den här gången inåtskruvad alltså. Hansson duktigt med där. Trycker undan både boll och motståndare. Svensson. Bra boll från Anders Svensson. Andreas Johansson plockade ner men passningen nådde inte. Någon gulklädd. El Hadari med lite fördröjande spel. Tydligen nöjd med 1-0. Han vill dansa efteråt kanske. Rosenberg är där och småstressar. Oj! Så enkelt han snodde den, Johansson. El Hadari skojar med Rosenberg. Hansson vinner allt för tillfället. Som ni ser. Otroligt pålitlig Heerenveen. Femte säsongen och han spelar hela tiden. Här då. Viss oreda. Kennedy Bakircioglu ordnar svensk hörna. Mikael Hadari nu helt plötsligt. Han har tagit över kaptensbindeln också ju. Svensk hörna, 40:e minuten. El Hadari touchar bollen, annars fanns det killar på språk där. Fors Lebrygge, Hansson med flera som ville nicka till. Andreas Johansson alltså, i Wigan. Han kämpar på där, det är tredje säsongen och kontrakt också nästa säsong. Men det går rätt trögt. Även om det har blivit några inhopp. 8 stycken. 4 från start. För Wigan i Premier League. Dan och Gamal. Och det är en härlig utsida från Gamal. Men Nilsson läste den. Passning hemåt från Mellberg. Pass på nu, tiden går fort där. Och det blir en stressad passning där för, från Schaban mot Schlebrygge. Som ännu inte har fått spela i sin nya klubb Anderlecht. Spel av Johansson. Abed Roubou. Gamal misslyckas lite med nedtagningen. Nilsson stressar och pressar ut honom. Gamal. Oh. Motte lägger upp för skott. Han är fattig fintar. Skott nu. Åh, vilket skott. 2-0. Oj, så vackert. Högerbacken fattig. Fatti, 2-0 för Egypten. 88:e minuten och det bara säger pang bakom Schaban. Han fick gå länge där, hade läge ett par gånger med högerfoten. Blev även på vänster och näpp till. Och säkrar segern för hemmagänget. Ahmed Fatti. Kanske det blir lite spel i Sheffield United så småningom. Ja. Han har varit bra. Ja, det har han varit, absolut. Och det säger ju lite om matchbilden när deras högerback
promenerar som Linus på linjen här på vår straffområdeslinje. Och ingen, vi har 1, 2, 3, 4, 7, 8 gulblåa. Och ingen går in och pressar vid skottet. Visserligen var det på skottfint där, men vi ser inte in i situationen redan från början här. Och det där är ju inget bra försvarsspel. Det blir väldigt passivt här i andra halvlek. Ja, det är väldigt mycket bara försvarspositioner. Elegant brytning av Hansson. Ja, sista kvarten här. Petter Hansson har varit bäst i det svenska laget. Vill framåt, nästan uppe och hjälper till på mittfältet också för att vinna boll. Och tar allt bakom. Ja. Nästan. Ja, men just den inställningen och visar vägen. Nej, det gör han mycket, mycket bra, Petter Hansson. Ja, har du Lagerbäck? Det blir några Zlatan-frågor. För det är ännu en träningslandskamp där Sverige har inte bara svårt att göra mål utan verkligen inte gör något heller. Det är ännu en träningslandskamp som slutar med ett negativt resultat. Tidigare på Sydamerika-turnén, visst, det var nordiskt landslag. Allsvenska, norska och danska spelare som gick på två förluster och spelade en oavgjord. Men nu är det över 1,5 år sedan. Över 1,5 år sedan Sverige vann en träningslandskamp. Tjeckien 2005. Minns du den? Nej, det är... Nej. Så länge är det alltså. Och han pratar, Lagerbäck alltså, om att det är viktigt att skapa en vinnarkultur. Ja. Den har vi verkligen förlorat, i alla fall så länge det inte är frågan om kvalmatcher. Nej, det är inte bra naturligtvis, och det skapar ju inget bra självförtroende. Var det ligger den största bristen, ser du generellt sett, när det gäller att i produktionen att försöka göra mål helt enkelt? Ja, men det känns lite ibland också som att det inte är lika viktigt. Här ser vi ändå Egypten här. Det kändes redan före att de ställer upp med bästa möjliga lag. De vill vinna. Det känns inte riktigt så ibland på de här träningslandskamperna. Det känns ibland som det testas lite och mycket byten och så vidare. Och det tycker jag är synd. Att vi inte då kan få loss bästa möjliga lag och försöka verkligen att vinna även träningsmatcherna. För det bygger upp laget. Nu hamnar vi i det här läget. Nu kommer ropen att höjas rejält på de förhoppningar på att Ljungberg ska bli frisk. Och kanske att det ska slås ytterligare en signal, ett kontrollsamtal till Henrik Larsson. Och framförallt att landslagsledningen sätter sig ner och pratar ut med Zlatan Ibrahimovic. Här kan det bli 3-0. Här Shaban avstyr framför sidan. Ja, det är klart att det snacket kommer igång ytterligare nu, och det kanske finns bok för det. Ja, visst gör det. Det är, som jag sa tidigare, det är inte lätt att vara världsstjärna och vara duktig framåt. Alltså, det krävs oerhört mycket. Det är därför det finns så få, det är därför de tjänar så mycket. Och det är klart att ett land som Sverige måste ha den kvaliteten. Det är det som gör den stora skillnaden. Vi andra, om man får säga så, även när jag själv spelade i landslaget, var ju komplementspelare. Det är ingenting att snacka om. Jag var bra tränad, jag gjorde mitt bästa. Men sen levererade jag bara bollen vidare till de som kunde göra någonting. Och de måste Sverige ha med. Vi är inte så bra som fotbollsnation. Så att vi klarar oss utan de här 2-3 bästa spelarna. Och plocka bort Brolin, Dahlin och Tern från VM-laget, då kan jag säga att det hade inte blivit någon brons. Du hade fått spela mer. Ja, fast kanske inte så mycket mer, för jag tror inte vi hade spelat så många matcher heller. Ja. Ja, det är en bedrövlig situation för lilla Sverige som fotbollsnation att stå utan två, och nu då i och med att Ljungberg skadar också, tre. Så stora spelare, det klarar vi inte. Nej, vi kan träna, vi kan organisera oss och göra en bra defensiv. Men för att vara med bland de stora nationerna, då kräver vi ha de bästa spelarna med och de här världsspelarna. Så är kvällens svar, Pontus, att vi måste ha med dem?
Ja, det, ja, måste och måste. Vill de inte spela det, så klart man inte kan tvinga någon. Men det är klart att Sverige måste göra allt för att ha det bästa möjliga laget. För och det behöver de. Ja, absolut. Och det är väl mycket roligare också. Jag förstår inte varför man inte vill vara med heller. Ja, det är kanske kvällens besked. Sverige behöver Zlatan. För det blir inga mål mot Egypten för Sverige. Det fjärde mötet lagen emellan slutar 2-0 för Egypten. Förlust här i Kairo, precis som för 4 år sedan. Det var ungefär halva det här gänget med. Och det var riktigt vackert som Fatih prickade in 2-0-målet. Och därmed skrivs slutsiffrorna för Egypten 2, Sverige 0.